Hej, Daniel på Deal här. Vi hjälper svenska bolag med sin globala expansion. Vi hjälper till med att hantera global lön och även möjlighet att anställa folk där ni inte idag har juridisk enhet. Skulle ni vara på resan att ni vill växa internationellt kan vi även hjälpa er att sätta upp de juridiska enheterna. Om ni tycker det här låter intressant, följ mig gärna här på LinkedIn. Varje tisdag så publicerar jag veckans HR Popcorn. Tack för idag!